Glömde du gå över där? Ja, det gör den då. Din kompis vinkar på dig, såg jag. Skulle du ha gått av också då, eller? Ja, får gå på nästa och åka tillbaka då, vet du. Det kom. Vi kan inte fladdra med dörrarna här, vet du. Det går inte. Ja. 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 Ja.
Spånga. Jag menar för din skull. Men det får vi ha den. Det är sant.
Jakobsberg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train.